first person avsnitt. Det kommer ju bli helt kaj. Wow, snap! Som nu till exempel när man sladdar så här. Hej, jag heter Joakim och välkomna tillbaka till ett GTA 5 avsnitt. Jag tänkte att jag skulle köra ett sånt här avsnitt där jag köper en bil och stylar om den. Och drar ut den på vägen och testkör den. Här har ni min Lamborghini Elemento, som jag vill kalla det då, för att den är mest inspirerad av Lamborghini Elemento. Om ni googlar Lamborghini Elemento så kommer ni se de här trianglarna som är på hooden, alltså på fram på bilen. Och ni kommer se det här sitter ju motorn då. Här bak, och då kommer ni se att det ser exakt likadant ut, så att den är mest inspirerad av en Lamborghini Elemento. Trots vad många skrev i kommentarerna, så är det bara. Det, med det sagt, så betyder det inte att det finns andra bilmodeller som också är inblandade i den där bilen då, så att säga. Det är inte bara så att de har tagit inspiration från Elemento, utan säkert andra också. Där är min lilla cross som jag köpte häromdagen. Och ja, jag har lite andra bilar här också som jag köpt i, som jag inte har spelat in när jag köpt dem. Jag bara köpt dem. Apropå det, jag köpte ju inte de här motorcykeln här som jag sa då, och den här bilen. De snodde jag, den här bilen och motorcykeln. Och jag kan ju bara åka och sälja dem som ni säger, så det ska jag faktiskt ta och göra. Men först så ska vi, oj, om ni ser här så har jag bytt kostym också. Jag har en blå kostym på mig istället för den röda. För ni som såg, ni som följer mig på Instagram och Twitter såg att Guldtuben var nu för den här licen. Och då hade jag en blå kostym på mig, så jag tänkte det var väldigt passande. Jajamän, det var det. Nu ska vi in här i Travel and Transport. Vi ska till Legendary Motorsports. Och nu har jag fått väldigt många förslag på bilar jag ska köpa. Centornon, den har jag ju. Tycker jag är riktigt, riktigt vacker. Vacker, den är jävligt cool. Sen har vi då massvis med förslag på att jag skulle köpa. Nu ska vi se vart vi hittar den bilen. Det är Addern. En Adder. Den har ju faktiskt Softis, som ni vet, eftersom vi har raceat lite. Nu känner jag mig blind här, för jag hittar den inte. Jag måste ha scrollat förbi den, om inte den är typ längst. Där är den. Där är Addern. Den ska jag ta och köpa, men inte idag, för idag ska jag köpa den här. Entity XF. Och då lurar ni kanske på, vad är det där för bil? Jo, och då ska jag säga en sak igen som kommer få folk att ragea och undra, nej, men det här är inte alls en sån bil, och det här är, den är inspirerad av det och den är inspirerad av dittan och dattan. Men Entity XF är grovt inspirerad av Koenigsegg, som är ett svenskt bilmärke, ett svenskt vad ska man säga, sportbilmärke, eller ja. Det var en gång i tiden den snabbast producerade bilen, vad ska man säga, snabbast producerade bilen kan man ju fan inte säga. Men det var den snabbaste bilen som gick på väg, inte på bana så att säga, och som var producerad ur trafik, fabrikproducerad så att säga. Serieproducerad heter det kanske, när det är flera stycken av samma modell. Nu väntar vi bara på att den här bilen ska komma fram, det tar ju några sekunder, eller någon minut kanske tar. Nu valde jag ju, som ni vet, orange färg som neonfärg på den här bilen, och det var ju många som inte tyckte att det var inte okej, för att det ska inte vara orange på orange på orange. Nu är det så att jag tycker om den här Lamborghini-lacken, så den får vara orange. Däremot den här bilen som vi har plockat fram eller köpt idag, nu ska vi se hur mycket pengar jag har kvar, så att jag har drygt 1 miljon kvar som jag kan styla om bilen för. Den ska vi välja en annan neonfärg på. Nu ska vi bara vänta ett litet tag tills den kommer, så vi är strax tillbaks. Jajamän, välkommen tillbaks, och här har vi den, Entity XF. Som jag sa förut så är den grovt inspirerad av Koenigsegg. Det kan man se på diverse saker. Men här på den lilla loggan som ni ser här, så har, kan jag zooma in kanske, gå in i first person. Där har jag loggan. Den loggans utformning, alltså den är lite triangelaktig. Mjukt triangelaktig. Den är väldigt lik Koenigseggs logga på bilar. Och sen har vi i och för sig den här vita och blåa, det är lite Maserati även också. Så den här är inte bara inspirerad från Koenigsegg, så då behöver ni inte tro att
jag står och säger att den är bara inspirerad av Koenigsegg, för det den är också lite Maserati inblandat, lite Porsche inblandat i bilen och ja, lite små detaljer här och var. Nu ska vi ta den här bilen och sticka bort till våran lilla sprayshop. Nej, inte våran, men sprayshoppen som finns. Åh nej, nu är det mörkt också. Till sprayshoppen som finns här. Wow, vad den ligger gött på vägen den här bilen. Woohoo! Nu ska vi se, nu har jag inte kartan uppe här så att... men jag för mig att sprayshoppen är här uppe någonstans. Damn, vad gött den här ligger på vägen! Det här tyckte jag... Åh, här är en bil, ja. Nu ska vi se vart det här Los Santos spraybutiken är. Ja, just det, här borta. Nej! Oh! Det var... Träffade jag där, eller? Ja, det gjorde jag. Nej! Jag gjorde sönder en lykta. Kunde varit mycket värre. Men! Jag har ju faktiskt inte installerat några saker i bilen. Nu gör vi sån här fuling här och kör upp på trottoarkanten. Det var inte jättelagligt. Jag tänkte också göra ett avsnitt där jag bara kör lagligt. Försöker köra lagligt från punkt A till punkt B och ser hur bra det egentligen kommer gå. Jag har inte mycket tro på att jag kommer lyckas och hålla mig helt laglig, om jag säger så. Det är väldigt, väldigt svårt faktiskt. Nu ska vi se, först och främst reparerar bilen. Vi tar och lägger på den armor som vi har, det är 20%. Ska ta och vinna lite mer races. Men, brakes har vi vanliga. Ska vi se vad vi kan få, vad vi får här då. Är det... Just det, det är där nere idag. Det är de här små vingarna här. Det är klart att du vill ha dem. De är fräcka som fanken. Bumpers! Ooh, där drog den på den svarta bumpern här nere. Ser ni här? Självklart ska vi ha den. Drar vi på den. Den fick också ett par vingar där. Carbon nu ska vi se här. Jajamän! Oj. Där fick hela den här... den svarta karbon... Här nere. Men vad tänkte jag på att... Är det snyggare utan? Nej. Den är snyggare med. Jag tycker om sportbilar. Jag tycker de är riktigt läckra faktiskt. Det är ju inte alla som gör det. Men jag tycker de är grymma. Nu drar vi upp den här första motor uppgraderingen som jag har också. Vad har vi för olika alternativ här? Vi har bara två alternativ här. Vi har 4 avgasrör. Den kan vi inte välja. Där har, oh shit, 6 avgasrör. Eller de här 2 lite större. Själv tycker jag faktiskt de här 2 lite större... Jävlar, nu byter jag ändå. Då byter vi tillbaka. De här 2 lite större avgåsrören är finare faktiskt. Ja. Tutan. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om tutan egentligen. Ja, vi tar den där. Det kostar bara 20 000. 20 000 för en tuta liksom. Neonkit, självklart så ska vi ha neonkit. Då tar vi den både fram, bak och på sidorna. Det är den här. Vad ska vi ha för färg? Ja, det vet vi inte än, för jag vet inte riktigt vad vi ska ha för färg på bilen ännu. Plate väntar vi med också med. För, vad ska vi se? Skirts, här ska vi se. Karbon. Ja, nej. Ja, nej. Ja, ja, självklart ska vi ha det. Så tror jag vi kan dra på en spoiler här också, ska se ifall den har... Vad tycker jag om den här karbonvingen? Jajamän, den tycker vi om faktiskt. Den tycker vi är rätt... Vi tycker den är läcker, det gör vi. Ja, det gör vi. På med karbonvingen. Och så ska vi se, ska vi sänka bilen lite här också. Oh, det var lite, men det var ändå en liten sänkning. Transmission, det är också växellådan. Har jag ingen uppgradering. Turbo har jag inte än heller. Wheels. Det ska vi se här nu. Wheel type, high end, stock. Ska vi se vad som finns för olika. Den där har jag på en annan bil. Den passar inte så mycket på den här. Den passar inte på den här bilen då. Där har vi några fälgar som faktiskt passar på den här bilen. De passar inte så bra. Inte de heller faktiskt. Det är ofantligt många fälgar.
jag tror jag köper den här Hyper. De faktiskt, de passar faktiskt bra på den här bilen. Ska vi se, vad har vi för mer saker vi kan välja nu innan vi ska börja välja färg? Fönstret ska vi naturligtvis tona. Jajamän. Så där. Nu ska vi ta och ändra färg på den här bilen. Och vad ska vi köra då då? Primary, den har bara en primary color den här, för att det är resten är kolfiber typ. Vi går in på classic. Ska vi se förresten om vi kan välja någonting på metallic här. Är metallic snyggt på en sportbil? Nej, det är det inte. Metallic är snyggare på typ så här gamla bilar eller så här gamla amerikanare typ, som sådana bilar. Ja, nej, det får bli inte metallic på den här. Och inte metall. Ska vi se. Helt krom. Ser ut som silver bullet. Nej, nu tar vi classic här. Nu ska vi välja en. Ska vi välja bland. Vi går från 0 här eller 1 och så upp svart. Mm. Svart är ju ofantligt läckert. Det sa jag ju sist gång också. Och jag sa att jag skulle ha en svart bil. Det gjorde jag faktiskt. Men vi kan ju kolla vad som finns för färger. Grafit. Ja. Jo, det där pipet som ni hör nu. Jag har fått kommentarerna en massa tips på hur jag kan, eller tips på hur jag kan stänga av det. Så jag ska stänga av det sen. Visa hur man gör. Silver. Silver. Stål. Den här är ganska läcker. Inte för att jag ska ha den, men den är ganska läcker. Midnight Silver. Röd hade jag faktiskt tänkt ha på Ferrarin, tror jag. Jag ska köpa en... För er som tycker om de här avsnitten, när jag faktiskt köper dyra bilar och stylar om dem, så kommer ni säkerligen få se mig när jag köper en Ferrari och stylar den med. Rosa måste jag definitivt ha på en bil. Det här skulle kunna vara en sån bil som faktiskt är rosa. Nu ska vi se om det är den här rosa färgen eller den andra som är läcker. Här har vi då gul. Jag vet inte, gul är inte riktigt sport. Eller det är ju sport, men det är inte min sportfärg, känner jag. Och inte den här gröna heller. Oh, den här var ganska nice. Galaxy Blue heter den. Kanske lite för mörk. Dark Blue. Nu börjar vi snacka. Den här skulle jag faktiskt kunna tänka mig. Och den var lite för blå, va? Eller var den det? Ja, den var lite för blå. Ska vi se ifall jag hittar den där andra rosa färgen som jag pratade om. Bright purple är nice. Ice white är också fruktolöst vackert. Det här är ju nästan, det här är ju väldigt stylish för att vara på en bil faktiskt. Nu kommer vi in på färger som jag inte kan välja än. För då måste jag vinna massa races. Purple, visst, den är ju läcker. Men, och så har vi ice white. Det står mellan ice white och den här rosa som jag hittade här. Alltså den här bilen skulle fan passa i rosa alltså. Rosa bil. Eller Porsche kanske vi skulle kunna köpa och göra rosa. Någon sån dyr Porsche. Limegrön skulle jag vilja ha. Men som ni ser här nu, ska vi se ifall jag hittar limegrön. Där har vi limegrön. Då måste man, jag måste klara 16 till stuntjumps för att kunna sätta på limegrön på den. Så det blir inte det denna gången. Ice white har jag på bilen just nu redan som den är. Vad tyckte vi om det? Tyckte vi den var läcker så? Ja, den är läcker så, men jag vill inte riktigt ha ice white på denna bilen, så det får bli den här mörkblå kanske som jag hade förut. Den dark blue. Det är väl ändå lite sportbil. Dark blue. Fan, nu har jag ångest. Jag vet inte vad jag ska välja. Dark blue eller... Eller... Aj. Vi tar dark blue, så ser hur den ser ut. Dark blue och så tar vi neon nu. Nu går vi in på... Då får du ta på platen naturligtvis. Den ska ju vara blå då. Så, och sen ska... Oj, nu åkte jag ut här. Ja, det gör ingenting. Shit, vad låg den är. Nej, den blå är läcker alltså. Det är den. Det är inget fel på blått. Nu ska vi bara se vad vi har för färg till den här då.
Alltså neonen då under. Blått, vad passar in med blått? Blått och... Vart har vi neonen här då? Gick jag förbi den nu eller? Lights är det på. Så, där. Neon. Color. Så ska vi ta från sidan. Det är synd att man inte kan släcka ner garaget så man ser... Wow! Blått på blått var ju... Oh, jag tror fan jag har hittat det med en gång. Jag behöver inte ens kolla på de andra. Blått på blått, det var läckert. Electric blue, den är för ljus. Den passar inte in. Limegrön är ju snygg, men inte den. Nej, röd kanske. Eller hot pink. Här var det några snygga också. Den här blåa var ju asläcker. Blått till blått, varför är jag sån? Orange, jag körde orange på den andra, så var det orange till orange och blått. Och nu är det blått till blått. Ska vi kanske bryta den trenden och faktiskt köra en helt annan färg än vad bil... än vad bilen är. I sådana fall så blir det ju så då rosa eller rött. Blått och rött är faktiskt två färger som går ganska bra ihop. Purple. Ska vi köra på rött? Vi kör på rött denna, på den här bilen. Med risk för att bli hatad. Nej, men det där var ju coolt, eller? Ja, rött. Jag gillar rött. Röd neon, det är ganska fräscht. Sen ska jag fixa xenon ljus. Men... det är lite saker jag måste klara först. Nej, vänta nu. Var det här min tuta? Ja, det var det. Den var ju inte så vacker. Vi tar en sväng med den nyinköpta bilen. Alltså, den går ju... Den här går ju riktigt bra, det gör den. Ska vi se hur den ser ut inne i bilen då? Ja, okej. Okay. Alltså, first person är ju... inte jättetrevligt att köra. Jag tycker det är lite svårt att köra first person faktiskt. Ett annat avsnitt förutom det där avsnittet som jag sa förut att jag hade tänkt göra där jag kör lagligt. Det är att jag kör ett avsnitt där jag bara kör first person. Typ en challenge ifall jag ser hur jag klarar av det. Det var någon som kom med ett sånt förslag. First person challenge där jag skulle göra något. Nu kommer jag inte ihåg vad det var. Men... det kommer jag säkert på. First person avsnitt. Det kommer ju bli helt kaj. Wow, snap! Som nu till exempel när man sladdar så här. Då är det väldigt svårt att se vart man är någonstans. På... när man är ute och kör. Vart har vi gjort sönder den då? Ja, där på sidan vart den lite bucklig. Men allt som allt så tycker jag ändå att bilen blir jäkligt läcker. Den här blåfärgen är väldigt läcker. Får fixa en annan bil. Vad har vi för mer? Vit och svart är två faktiskt färger som jag ska ha på bilar också. Den här metallic svarta, den är riktigt exklusiv och samman med den vita. Men just nu på de här sportbilarna, jag undrar om inte jag ska ha de där vita och svarta färgerna på typ gamla amerikaner eller muskelbilar eller så här. Typ som den här bilen, ska vi säga. Den här bilen här. Den skulle ju passa i svart eller vitt liksom. Medan de här riktiga sportbilarna som bland annat den här då, Entertin, den passar i en färg. Men med det sagt så får ni gärna komma med förslag på vad ni vill se för några videos. Är det någonting som ni har längtat efter eller någonting som ni vill se mig göra, så skriv här nere i kommentarerna. Glöm inte heller att ge videon en tumme upp för fler såna här videos där jag köper och stylar bilar. Glöm inte heller att prenumerera ifall ni inte redan gör det, så ses vi i nästa avsnitt. Nu är jag nere vid hamnen. Det blir en bra avslutning att köra ner till vattnet här. Så kör ner och stylar med min bil. Jag ställer upp den lite så här. Oh yeah. Here I am. Styling with my car. Whoop whoop. Vi ses i nästa avsnitt. Hej då!